Är det någonting som jag kan mycket om så är det tunnor. Och nu är det så att våren 2020 kommer samtliga hushåll i din kommun att få den här tunnan. Den bruna tunnan för matavfall. Och det här är ett mycket, mycket bra sätt att ta hand om matavfall som blir biogas. Som ju är ett av världens renaste drivmedel. Så här kan vi verkligen snacka om klimatsmart. Och det är inte ett dugg krångligt. I köket samlar du allt matavfall i en brun papperspåse. Och den bruna papperspåsen hamnar i den bruna tunnan. Restavfallet, alltså det som blir kvar sen du har sorterat ut matavfall och papper, plast, metall, allt det där du vet, glas och så vidare. Restavfallet, det hamnar i den gröna tunnan. Det är alltså hur enkelt som helst.